Hej Oskar Wik. Jag hatar idag. Klockan är typ 11:15 och jag har tenta klockan 1 och jag vill bara så här dö. Jag vill inte dö, men jag vill liksom bara... Nej, alltså jag vet inte om du såg min rant på Twitter, men jag är så jävla arg på tyska adjektivhändelser att jag inte vet hur jag ska ta vägen. Jag är så arg så att jag har glömt att plugga på någonting annat och jag har inte ens lärt mig adjektivhändelser. Jag är så arg. Hur kan man vara så arg på ett språk? Det är helt sjukt. Men kolla. Det är i alla fall sol ute. Ja, det var inte ens skönt. Jag trodde det här skulle vara skönt, men det var inte ens skönt. Nej, alltså vi får se. Alltså jag pratar väl med dig efter jag skrivit den här tentan, så vi hoppas att jag mår bättre då. Nu har jag skrivit tentan och jag har kommit hem och jag vet inte, vill ha en update hur tentan gick, för att jag tror att den gick helt okej, men att jag har snöat in mig på ett fel som jag gjorde som stör mig så extremt mycket. Alltså jag gjorde några andra fel, men det här felet, jag har verkligen, det har blivit en stor grej i mitt huvud. Och jag tycker att det är det värsta jag någonsin gjort i mitt liv. Och adjektivändelserna var typ det bästa på hela tentan. Nu efter att ha sovit lite på grund av den här deppen, hur dåligt det gick, så ska jag städa mitt rum, tror jag faktiskt. För det har jag velat göra hela veckan. Jag tror att jag tjatat om det i mina videos i flera veckor och inte gjort det, så att jag tror att det händer nu faktiskt. Jag sitter just nu och kollar på Unser Lied för Lissabon, som är Tysklands mello. Men bara en kväll, för att de har fattat grejen. Eller kanske de inte har, kanske inte har fattat grejen. Mello kanske är jättebra. Än så länge har det varit ganska många dåliga, några bra och en som fick mig att gråta, som var typ 5 sjungande män i lederhosen. Som var jättepinsamt, men av någon anledning så satte det sig.